I norra Dalarna är många tvåspråkiga. Förutom svenska talas också älvdalska, Rika. Och nu har Lisa Gåvat övdalska i det åkunnigt språk och akudira. Men det är så kunde i ena grum att det är ett eget språk och att övdalinger och vår rätt att få läsa i skolan. Ja, Rika sa alltså att nu kan jag berätta att älvdalska har betraktats som en ovanligt svår dialekt. Men språkvetarna är överens om att det är ett eget språk och att älvdalingarna har rätt att få undervisning i skolan. Jag har en röd räv i min bög. Jag har en röd räv i min ryggsäck. 17-åriga Pernilla Andersson har två modersmål. I byn Blyberg är det flera ungdomar som talar och läser älvdalska. Jag har aldrig tagit initiativet att lära mig själv, utan det har liksom varit ett, ska man säga, modersmål parallellt med svenskan som jag lärde mig på samma gång. Ända sedan jag är född. Tidigare har regeringen sagt nej till älvdalskan som eget språk. Men nu har deltagarna i en vetenskaplig konferens som hölls vid Köpenhamns universitet för några veckor sedan slagit fast att älvdalska borde få status som minoritetsspråk i Sverige. Yair Sapir från Israel deltog i konferensen. Han talar 13 språk inklusive älvdalska och undervisar på högskolan i Kristianstad. Det finns en massa gamla drag som är kvar i älvdalskan som har försvunnit från resten av de nordiska språken kanske på 1000- eller 1200-talet, till exempel de nasala vokalerna. Och den här kombinationen av det nya med det gamla, det gör att det blir någonting som är helt säreget och väldigt svårt att följa med i om man inte kan det sen innan. I grunden så vet många jättemycket dumblor. Jag undrar om talgoxar äter humlor. Älvdalens en gång isolerade läge i landet har bidragit till att språket bevarats. Och sedan några år tillbaka finns föreningen Ulumdalska som arbetar för språket. Ulla Velin är föreningens byombud i Blyberg. Jag talade ju älvdalska bara tills jag var 4 år. Tills vi flyttade ner till Uppland. Då lärde jag mig svenska. Sverige har 5 minoritetsspråk, finska, jiddisch, meänkieli, romska och samiska. Älvdalska förstås av cirka 2500 personer och för att språket inte ska försvinna tänker kommunen starta förskoleklasser med älvdalstalande personal. Det här är ju ett nordiskt språk som man förmodligen har talat i hela Norden tidigare. Så det är ju vårt ursprung egentligen. Och därför är det ju väldigt, väldigt viktigt att det uppmärksammas så att man lär sig det. Jag köjte en jolo efter väggen. Det sprang en ödla upp efter väggen. Kommunen ger varje år de elever i årskurs 9 som klarat provet i älvdalska 6 000 kronor. Simon Hjort fick stipendiet 2011. De satte in på ett konto tillsammans med andra pengar. Sen har de successivt försvunnit och ökat och sådär. Så att, ja, inget speciellt så. Vi ryggs om en annan. Vi bryr oss om varandra.